Tjoho, goda vänner! Välkomna tillbaka till Jurassic Craft! Eller UFO Craft 2, jag vet inte vad det heter faktiskt, det här modpacket. Jag har inte gjort någon namn på den, okej? Men det är jag som har gjort det, jag har plockat ihop alla moddar helt själv. Jag har inte programmerat moddarna, men jag har plockat ihop modpacket. Nästa steg för att få ut en dinosaurie, tyst binder jag pratar, det är att göra en inkubator, och det har jag gjort. I den här inkubatorn ska man lägga de här äggen som jag har då. Så nu har jag varit ute på äventyr, jag har promenixat. Oj, vad konstigt det här var. Oj. Jag var inzoomat, och såg man. Ah, ja. Jag har letat efter en swamp. Så jag promenerar runt lite här och klättrar över lite berg och hade det trevligt. Och så hittar jag swamp här då. Och där finns det någonting som kallas för peat. Och den här ska jag ta. Ska jag ta med spaden? Det är ju skitsamma kanske. Oj, bara två. Eller fanns det här under också? Ja, det gjorde jag. Den här peaten gör att mossan kan växa vidare. Den liksom, den förökar sig på piten. Och jag har en liten bit mossa hemma. Och det är typ den, eller det är faktiskt exakt, aj vad gör du nu? Det är exakt den enda mossan som jag har hittat i hela spelet. Jag vet inte vart det finns mossa. Och jag hade nog skapligt tur att jag hade det precis där jag var och byggde min bas. För mossa behöver jag till inkubatorn. Och jag hittar verkligen ingen mossa. Vart jag än springer. Jag har tittat på videos också om det. Och läst på hemsidor, men det är så här, nej, det finns inte. Det är så här väldigt, väldigt rare att man hittar mossa någonstans. Så jag vet inte vad jag ska göra med det. Jag får troligtvis att den kommer föröka sig om jag sätter den på piten. Vad fan är det här? Charcoal peacock, det vill jag ha med mig hem. Fast det är fler! Don't mind if I do, young sir. Vad är det här för fin höna då? White chick. Aha! Så två hanar och en hona kanske jag fick med mig hem då. Coolt! Hur som helst, hur som har vi barnen kär. Jag ska ta och leta efter mer peat och eventuellt mossa. Och sen ska jag sticka hem och försöka föröka mossan. Och sen ska vi troligtvis börja bygga på vår första dinosauriebur. Och få en ny kompis. Eller två. All right, då var jag hemma. Välkommen hem, säger jag bara. Då tänkte jag, då ska vi sätta ut den här peaten här. Och det får vara precis som när man gör farmblock, så får det vara fyra block nära vattnet. Alltså en, två, tre, vi kan sätta den typ här. Till exempel då, sätter vi, jag har sju stycken. Så piten ska ut här. Och den måste vara blöt, det är därför den måste ha nära vattnet, annars blir den uttorkad. I det där ute där den var, i swampen, där kan den vara. För att det är liksom, det är fuktigt där. Annars så måste det vara nära vatten. Så då ska man tydligen lägga mossen här då. Jag hade en hemma och sen hittade jag en när jag var på väg hem också. Så vi sätter ut mossa. Och troligtvis kommer det sprida. Ja, det spred sig ganska snabbt va? Kan jag använda bone meal? Nej. Nej, så kul ska vi ta. Jag tänkte vi ska titta lite på vilka block vi ska ha till våran Jurassic Park. Och då tänkte jag mig att i den här modden som heter kissel. Så i den här, då finns det då block av olika slag som man kan kissla till olika texturer. Och det finns ju de här vanliga, vadå cloud? Ja. Tydligen kan man hitta cloud. Jag har grey wool blir cloud. Coolt. Det finns sten, det här skulle jag säga. Och sen finns det ju trä och skit. Men det finns även specialblock som man kan göra. Som heter... Det här, laboratory block. Jag tänkte... Något sånt kanske skulle vara coolt. Eller marble är fint också. För om vi tänker oss Jurassic Park så är det ju liksom det stora stängsel. Vi har ju iron bars till exempel. Kommer se. Ja. Kanske. Ska vi kolla hur det ser ut. Vi tar några såna. Vi tar några såna kanske. För jag, ja precis. Jag ville ha den här lilla spiken där uppe. Om man sätter ovanpå den här då. Är det blir spikar på hela skiten. Ah. Och de här då. Något sånt här skulle man kunna ha. Den där var ju helt okej faktiskt. Jag behöver 9 mossa för att kunna göra en mossblock. Och den mossblocken ska vi lägga in då när vi inkuberar mina dinosaurier. Men jag ska kika på block. Be right back. De stenar som är lite annorlunda som finns lite överallt. Det är ju både limestone och marble. Och jag håller på att samla ihop en hel drös av de här. För att se om jag kan bygga någon sorts inhägnad av det. Med hjälp av kissen då. Så det kan se lite finare ut än vanligt. Och jag tror att... För att jag vill åstadkomma den här looken. Ni vet i första Jurassic Park.
så har de en inhägnad där de matar Velociraptor kanske eller någonting. De puttar ner en kossa i alla fall i en inhägnad och så slafsar det lite grann och så bla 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 bla, bla och så blir det bra. Och så en sån inhägnad där tänkte mig kanske man skulle göra och sätta in våra dinosaurier. Och jag tänkte även göra tänkte se ifall de kan få barn också, för när man ska kläcka de här då kan man välja om de ska vara male eller female då. Hon eller hane. Och om vi tar varsin kön, då kanske det kan bli andra ägg där i kanske. Jag vet faktiskt inte hur det funkar. Troligtvis inte. Men jag hoppas på det. Nu hittar jag inte så mycket mer här. Ja, jag har en hel del i alla fall. Men det kommer inte räcka. Det är i så fall marbon. Ja, eventuellt. Ja, kanske. Ja, jag får peta vidare här med stenarna. Piten höll på att växa. Eller mossan ska säga på piten. Det jag samlar nu är blommor. För jag har tänkt att göra concrete till min bur. Och concrete gör man då som i vanliga Minecraft. Det är det vanliga receptet. Det är gravel och sand. Och sen ska man ha en färg då. Så av den här, då kan jag få sån här light gray. 27, undrar om det räcker. Jag vet inte. Jag plockar lite mer. Men vi ska troligtvis kunna göra en massa concrete. Och sen har jag lagt in den här open blocks modden också. Så mitt i videon så lägger jag in en ny mod i modpacket. Och det blir open blocks. Den här fantastiska samling av olika moddar, olika coola ändamål som typ den här building guiden som gör att man kan bygga enklare. Man sätter liksom, man får en ram att bygga i så man slipper tänka helt enkelt hur man bygger. Och sen också då vattentankar och lite sånt. Så nu ska vi se, jag tror jag har jag sand kvar? Eller måste jag gå och hämta sand och gravel? Det är väldigt viktigt för att det jag vill åt är nämligen den här concrete. Det är den här färgen jag vill åt. Det är den här färgen som jag tror att Jurassic Park-inhägnarna är i. Så det är väldigt viktigt. Väldigt, väldigt viktigt. Så jag ska bara sova lite nu och vi ska kika här. Vi ska se. Nej, jag har tagit slut på all sand! Med gravel då? Hur förstår du det med gravel? 148! Det var inte pjåket då! Vi kollar om vi kan hitta någon sand. Jag vet att vi har längre bort. Jag vill inte förstöra så mycket av sanden här. Men ja, varför inte? Vi tar och plockar. Ja, enkelt att få sand. Vi plockar lite sand här. Två stackar redan. Okej. Okay. That's it. Okej. Okay. Vi kör på det. Så det vi ska göra nu är concrete powder. Och där ska vi doppa ner i vatten. Och då blir det concrete. Hopp. Så jag tror att man gör så här. Ska vi se. Jag tror det i alla fall. Och sen den där då. Och sen måste jag ha en färg. Titta! Light gray concrete. Okej, okay, nice. Fick ganska mycket här. Jag behöver rätt mycket mer. För det här, det kommer gå åt som fan. Vi ska se hur mycket block vi behöver. Om vi sätter upp den här building guiden här borta där jag har gjort fint här. Ska vi se. Det jag vill ha är typ en hexagon kanske. Det skulle vara trevligt. Så måste vi ha spaken där då. Whoop! Så. Oh, nice! OpenGL error invalid operation. Fan trevligt. F3D. Så. Det blir så ibland. Med, när jag har Optifine då står det OpenGL error typ. Så det här i sig är ju en ganska nice form på en bur. Men vi kan ändra lite hur vi vill. Vi har plus och minus här. Så tar vi plus. Så blir det större. Ja, det blir högre uppåt, just det, så är det. Så vi drar ner den här lite grann. All right, jag tror jag har fått igång någon sorts tyst! Någon sorts byggnad. Om vi tar och tittar upp, vi gör en sån här lite pelare så här bara. Så kikar vi formen på den här. Jag tror det kan bli ganska schysst. Det är ju inte helt korrekt med vad jag hade tänkt. Men jag har petat på den här hur mycket som helst. Och den är så svår att fatta hur den fungerar. Men det här tror jag blir ganska schysst. Första inhägnad i alla fall. Så här ska vi placera två stycken dinosaurier. Så det jag behöver göra nu, förutom att ta mig ner härifrån, det är att göra det här till riktigt konkret. Och det gör vi då genom att lägga det i vatten. Och jag tror att jag skulle kunna lägga det i sjön här. Och sen bara plocka bort det med, vet du det, vein mining. Så om vi placerar det här, då blir det konkret, ja precis. Så nu, vad fan är det här? What? Jag vet inte vad
kommentar ifrån. Vad läskig grej. Vad är det där som följer efter mig? Jättebugget. Jag startar om spelet och ser ifall det är kvar. Den är kvar, jag får leva med den här. Ni får stå ut med att det är sån här. Ifall det är någon som frågar, vad är det för ring som följer efter dig? Då säger ni, jag vet inte vad det är för ring. Den är idiotisk. Skitsamma, vi ska göra Builders One nu. Det här är jättedumt. För att det är ju ett annat block som jag ska vattna liksom. Jag får fara så här. Ja men det här, det, vi kör. It's fine. Och sen då när jag ska ta bort allt så bara veinminar jag den. Då ramlar resten ner där, ja. Så det funkar ju. På sitt sätt så funkar det. Och jäkla snabbt man sprang på dem där. Jag har inte tänkt på om man gör det. Är det någonting som är i vanliga Minecraft eller är det bara i det här? Oj, nu hade jag sönder den där. Ja, jag ska fixa massa konkret i alla fall. Och så ska vi börja bygga Jurassic Parken här borta. Börjar inhägnaden bli ganska nice här. Jag såg några fler grejer som vi kunde göra i Jurassic Craft som hör ihop med just den modden. Det ena är en grej jag satt på inhägnaden. Och det andra är, ska jag se vart jag hittade det. Det var glas och sen gjorde jag sådär fence wire som jag tänkte skulle ha högst upp. Här ska vi se. Reinforced glass. Det är järn och clear glass. Okej, okay, så om man tar glas så här då. Och så gör vi först clear glass. Och så gör vi reinforced glass av det. Nu är ju frågan då. Kommer vi att behålla glaset om vi tar sönder det? Åh, det gick segt att ta sönder det! Åh nej! Men det jag tänker, det är att vi ska göra ett torn som jag börjar på här. Och sen där uppe ska man ha... Nej, vi fick inte behålla den. Okej, okay, jag förstår. Där uppe ska vi ha en utsiktsplats där man ska titta på dinosaurien helt enkelt. Så här ska man komma upp på något sätt, tänkte jag. Och här har vi då min fina dinosaurieplakat. Det var, jag gjorde den här för att det såg ut att vara en Jurassic Park-skylt. Den heter Mural och hittas någonstans i den här röran som de kallar Jurassic Craft. Någonstans här ligger den i alla fall. Och det ser ut som en Jurassic Park-skylt. Lunchbox. Det kan vi inte ens göra. Vad så roliga grejer det är. Hopp, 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 hopp. Så hur kommer de här se ut om vi tar low security här? Jag tror att de här kommer se ganska nice ut. Vad kunde jag klättra på dem? Oh my god, precis som i filmen! De här har de ju egentligen... Det är ju när jag klättrar upp på det här elstängslet. Man gjorde de här med redstone. Kan man koppla in el i de här? Det vore rätt fränt. Mörkt det blev helt plötsligt. Men jag hoppas det här kommer se bra ut. Sen tänkte jag då, i och med att det går ut lite så här, så kunde jag göra som jag gjorde med den... Nej, det kunde jag inte alls göra. Åh, vad dåligt det såg ut. Åh, vad dåligt. Okej, vi går och sover och så tittar vi närmare på det här. Men jag tyckte det var ganska schysst ändå, det där. Då sätter man pelare så här då. Sen stängsel mellan. Så här borde jag gjort buren någonstans. Fast nu satt den inte ihop där. Måste den ha något mer för att sitta ihop? Det där var ju skitfult. Alright. Jag tror jag har hittat något. What? Det här heter low security. Fence pole och base.
Och sen då Fence Wire. De här shit. Nej. Det är nästan så att jag måste riva ner hela min bas här egentligen. Åh gud vad coolt det såg ut. Åh nej, jag ångrar att jag byggde det andra. Men jag hade ju ingen koll alls på det här. Hur går det till här borta då? Eller hur går det för dem här borta menar jag? En bara! What? Har den laddats jättedåligt där med chunken? Eller är det bara dåligt gjort? Vi har 11. Så vi skulle kunna göra ett block här. Och göra vår första dinosaurie. Eller våra två första. Så peat moss har vi här då. Vi lägger in peat mossen här i inkubatorn. Och vi behöver våra dinosaurier. Hoppas det räcker med en peat moss då. Och jag har ingen koll på hur lång tid det här kommer ta. Men vi lägger in en dinosaurie där och en där. Och så sätter vi en stapel på rött och en på gult. Då kommer det en bli han och en hona. Och det här kommer ta sitt tag. Det här kommer ta väldigt lång tid. Nu håller jag på och sätter ut ett litet stängsel här. För nu ska vi testa och se hur det ser ut. Jag får ha kvar den där så länge. Men den här såg ju hur cool ut som helst. Så jag måste ju ha den här. Undrar om vi ska ha såna här i hörnen då. Ta det i sluta! Sluta jävlar! Sådär, vi tar det i varsitt hörn. Plopp! Och sen sätter vi stängseln mellan här. Men vad är det på? Och hur jag ska komma in hit? Ja! Ja, det ska jag. Det är en annan historia. Så här gör vi. Och nu man kan sätta pelare på varandra också. Så här. Ah! Det är klart vi ska göra det. Det här blir världens bästa Jurassic Park. Titta. Och så klättrar vi bara över här då. Så. Sweet. Okej, då har vi vår första bur här då. Det ser mer ut som en wrestlingbur. Än en inhägnad för dinosaurier. Men vad vet jag. Jag kanske är garden. Kanske ser det Sune och så vidare. Vi tittar i inkubatorn. Och så får vi se hur långt de har kommit. Och då, hatched. Oh my god. Okej, okay, vi kan få en female mosaurus här nu då. Jag tror att de här kommer vara ganska små när man ploppar ut dem. Oh, det här är så spännande. Okej, okay, då kör vi då. Hatched mosaurus egg. Go. Nej, you have tamed the mosaurus. Är du liten nu? Kommer du kunna klättra över här nu? Kommer du smita? Alltså du tittar, du är så liten. Så liten skit. Ska du lägga det där nu? Alltså vad frän du är. På det här. Follow us. Vadå sit? You have commanded your dinosaur to sit. Follow. Följer den efter mig då? Den sitter bara. Nu. Kom. Kom till mig. Nej men det är ingen animation när den går. Jag lite med benen kanske. Du får sitta här så länge. Vi tar sitt på dig. Alltså det var frätt. Så en mosssten. Peat moss för varje dinosaurie liksom. Så jag måste vänta mer. Jag har bara en där. Och här vet det tusan. Nej, det har inte ploppat till dem här. Vad segt det går nu. Det kommer inte någon mossa alls. Men innan jag har fixat mossa i alla fall så kan jag inte göra med dinosaurier. Vi får hålla en. Det finns någonting mer som jag ska göra här. Och det är growth serum. Så att man ska växa upp dinosaurien. Men då behöver jag kött. Och jag behöver dinosauriekött. Eller, nej. Cooked chicken. Ah, det är golden carrot också. Det har ju inte jag. Jag har ingen morot alls. Hur fixar jag morot? Då måste jag hitta en by. Ah, kolla vad coolt det här var. Men en by. Ja. Jag har väl varit vid någon kanske. Eller? Jo, det har jag ju. För jag hämtade grejer där. Vad det här där var. Undrar vi kan hämta morötter där. Det är inte alls långt härifrån. Hallå mina kära vänner, hur har ni det här i byn? Det är en alkemist och en paleontologist som man kan köpa Jurassic Park grejer av. Men här tror jag hade faktiskt morötter. Så vi tar den här. Och stekt kyckling har jag hemma. Undrar om jag har varit precis vid den här byn eller ifall jag bara gått förbi den. Tror jag varit här. Vad vill du då? Alkemist och leatherworker. Oh, okej, okay. Då har jag då ett growth serum. Och det är ganska sinnessjukt. Jag har inte sett hur det här funkar. Men jag vet bara att man ska ha en grow serum. Okej, okay, vi testar. Vi går bort här till dinosaurien. Klättrar över stängslet. Hoppas du är kvar. Du har inte spånat va? Nej, där är du. Okej. Okay. Så, när du blir stor nu blir jag elak då. Åh! Oh! Nej. Kolla.
Den är ju asfrän! Wonder. Nej, titta! Wow! Den är ju så ful så den blir cool! Oh, vad roligt det ser ut! Alltså, den är helt stört ful! Vi har gjort vår första dinosaurie! Ja! Show! Nu återstår bara resten av dinosauriefamiljen och det kommer ta tid att göra allt det som jag ska göra. Men jag vill ju sätta in som sagt mer här. Vi kan sätta reinforced glass och sånt som man kan se igenom här också. Men annars så gör vi bara såna här stängsel. Jag tycker de var asfräna. Alltså du är cool. Follow. Kan du vara min bästa vän? Följer du efter mig nu? Tack för att ni kollat allihopa! Vi återkommer imorgon med något helt annat. Och så fortsätter vi göra dinosaurier i en annan video en annan dag. Hej då!